Den här uppgiften handlar väldigt mycket om att veta vad primitiv funktion innebär. Och det är ju helt enkelt baklänges derivering. Funktionen som är ett steg högre upp i det som jag har kallat släktträdet fås via baklänges derivering. Så om vi nu har funktionen 4x upphöjt till 3 minus 4x, så ska vi nu försöka se det här som resultatet efter en derivering. Det här är alltså derivatafunktion till någon annan funktion. Den funktionen heter samma sak som lillen, fast med stor bokstav. Om lillen heter lilla f av x så heter storen stora f av x. Och tänket för att komma hit är ju derivereringsreglerna baklänges. Men det finns en systematik som gör att man inte behöver tänka jättemycket. Nämligen konstanten 4, alltså bara siffran 4, skriver vi bara av. Alla sådana konstanter som står framför en funktion skriver vi bara av. Sen ska vi ju då försöka tänka att det här är resultatet efter en derivering. Då har man minskat med 1. För när man deriverar så minskas exponenten med 1. Eftersom den gamla klipps av och så växer det upp en som är ett steg lägre ner. Därför ska vi nu istället öka med 1. Därför att vi ska försöka se hur såg det ut innan man klippte av. Och så är tumregeln att ja, men om vi delar på det där nya, den nya exponenten, så kommer det att kompensera för att ramla ner en 4. Då är vi klara med den första. Den här andra, ja det är samma tänk här. 4 är en konstant. Det har blivit x, det vill säga x upphöjt till 1 efter derivering. Då måste det ha varit ett steg högre upp. Innebär att när vi deriverar den där så ramlar det ner en 2. Delar vi då med en 2 så kommer den att sluka den där 2 som ramlar ner. Så där har vi hittat en primitiv funktion och vill man nu så kan man lägga till en siffra på slutet. Därför att det är det som skiljer de primitiva funktionerna åt. Skriver vi inget c överhuvudtaget, ja då räknar vi med att den är lika med 0. Och det är precis lika rätt det. Förenkling av det här. 4 delat på 4. Det är inte nödvändigt. Jag skulle säga att så som uppgiften är formulerad skulle det där svaret vara precis lika rätt. Men man kan hyfsa till det på det där sättet. Eftersom 4 delat på 2 blir 2 och 4 delat på 4 blir 1.